Ja, men som Beata sa, nu är det alltid lite läskigt här efter de som har varit innan och framförallt de som har varit innan i USA. Men jätteroligt att få vara här. Tack så jättemycket för inbjudan. Jag hoppar direkt till den här bilden. Länge har vi haft en tydlig bild av vad lycka och vad status är i samhället. Vi har haft en tydlig bild att lycka och status är korrelerat med konsumtion. Att ju mer vi konsumerar, desto lyckligare blir vi. Vi har en big house, big car, slim wife. Det är då vi liksom, då har vi kommit till vårt ideal i livet. Men vi börjar ifrågasätta de här värderingarna lite långsamt. Vi börjar hitta en ny konsumentgrupp som ser också ta in dagens utmaningar i samhället och börjar välja de valen de gör i dagliga samhället efter de här utmaningarna som de ser. Vi har enorma utmaningar som står inför oss. Vi har sociala utmaningar, vi har miljömässiga, vi har klimatutmaningar. Och många av oss väljer inte att acceptera det här eller förstår inte riktigt det här. Och det är egentligen inte så konstigt. Det är utmaningar som ligger långt i framtiden och vi har alltid haft väldigt svårt att jobba med prevention eller att förebyggande åtgärder. Det är saker och det är utmaningar som rör flera personer. Det är alltid väldigt mycket enklare att agera och förstå fråga om det är bara en person som det berör. Och vi ser det inte hända. Vi ser inga isar smälta här som kommer här på Klarabergsviadukten och ett stort vattenflöde. För att det är också det sista drop in the bucket effekt. Det händer lite plopp, plopp, plopp. Det blir lite någonting som händer varenda dag. Och då är det mycket svårt att acceptera. De här har svårt att acceptera det. Ni har säkert hört om klimatmötet. Det är ett klimatmöte just nu i Durban. Men ni har säkert hört om klimatmötet i Kopenhagen som kallades Hopenhagen. Som blev Flopenhagen. 10 000 personer samlades med en intention att sätta ett nytt klimatmål. Och det blev Flopenhagen tyvärr. Man kom inte till ett beslut. Och den här nya målgruppen som jag pratade om som kanske inte värderar lycka och status efter hur mycket man konsumerar. De förväntar sig att företagen tar ett ansvar eller att aktörer tar ett ansvar överhuvudtaget. Och om de här inte tar ett ansvar, vilka ska då ta det? Av de 100 största ekonomierna i samhället så är 45 stycken företag. Så man ser ekonomier och ser ihop omsättning och bruttonationalprodukt så har vi 45 stycken av de som är företag. Walmart har samma storlek på sin ekonomi som Sverige har. Vilket enormt ansvar, vilket enormt avtryck de har men vilken enorm möjlighet de har att göra saker och förändra, förbättra. Det här begreppet känner ni till och det är det vi har pratat om länge. Vi har pratat om CSR. Och vi har pratat om CSR som minimizing the negative impact of the surroundings. Kan vi gå lite längre? Kan vi gå beyond ett ansvar? Och jag tror att vi måste se det så här. Att CSR handlar om säkert i beyond CSR. Hur vi kan maximizing the positive impact on the surrounding. Hur ett företag, hur vi kan vara samhällsförändare och katalysatorer för att åstadkomma en förändring i vårt samhälle och i världen som sker. Cool head and warm heart var titeln på min föreläsning idag. Och det är för att jag tror att det finns en enorm potential och det finns en enorm marknadspotential att kombinera det logiska med det emotionella när vi gör affärer. Det finns en ny kundgrupp som uppskattar det här. Som uppskattar det och det finns en ny grupp som efterfrågar det. Vi brukar prata om innovation för att det här är väldigt knutet till innovation. Utefter att man kan tänka product innovation, market innovation och business innovation. När product innovation är att man gör en produkt som är mer hållbar. Hela produkten är mer hållbar. Medan man pratar om market innovation. Att man faktiskt man hittar en ny målgrupp som man hittar produkter för. Och medan man tänker business innovation så tänker man. Hur kan vi tweaka om hela visionen. Vårt reason to being i företaget. För att faktiskt få agera på den här marknaden. Och om man ser då den här nya alltså så här, marknaden, marknadspotentialen med målgruppen, så har vi inte bara här i Sverige, jag tror att vi som sitter här, vi är inte riktigt genomsnittet av Sveriges befolkning. Det finns så många andra vi kan erbjuda bra produkter, bra sortiment, bra service och tjänster för. Och dessutom så finns det en marknad utanför det här landet. Och framförallt en marknad som är på storväxande. Och det är en marknad som man brukar kalla för bottom of the pyramid market. En marknad där, som är estimerad till, marknadsvärdet per år är estimerat till över 900 miljarder per år. Och det är en marknad där de som lever på $2,50 per dag. Det gäller att hitta erbjudanden som funkar för den marknaden. Och de förutsättningarna de personerna lever i. Men vi har, som jag sagt, som sa också, en marknad här i Sverige. Bara i Sverige har vi en 600 000 muslimer som bor. Att till exempel inte utveckla ett produktsortiment som fungerar för muslimer är som att säga att vi jobbar inte med Göteborg. Som egentligen vore väldigt konstigt. Men framför allt så finns det också en potential att nå de personerna som börjar ändra sig, som börjar förstå att jag väljer någonting för att inte bara bekräfta mitt personliga varumärke, utan jag väljer också någonting för att befrämja en holistisk världsbild. I USA har man konceptualiserat det här och kallar den här marknaden low-has-marknaden. Lifestyle of health and sustainability. Och också ett högt estimerat marknadsvärde på 212 miljarder kronor per år. Och det är de här nya personerna som inte riktigt accepterar att man bara säljer och kränger produkter, utan vill ha värderingar och en tanke bakom det. Och det är inte bara konsumenterna som vill ha en tanke. Man vill ha en tanke bakom och värderingar bakom som arbetstagare, arbetsgivare, kund, konsument och alla och leverantör. Alla vill ha någonting mer bakom. Och det är lite den här tanken som man ska tänka hela tiden. Att people don't buy what you sell, they buy what you stand for. Och det är därför det är så otroligt viktigt att alltid kommunicera ut sina genuina värderingar. För det är där allting börjar. Tack.